tre saker. Nej, men du måste ha ett eget driv, karaktär, hockeysens, mycket detaljer idag. Man ser hur skridskomässigt, hur viktigt det är, hur du kan skapa en offensiv med skridskor. Hur du är lösningsorienterad under tid. Det går fort där ute, så att det är mycket saker som måste falla på plats.